God morgon! Då står vi här med hjältarna som budade hem livlinan. Och som ni vet så var jag inne på jakt igen. Fixade lite, handlade lite påsar åt dem här. Så får de där. Tackar, tackar. Varsågod, varsågod. Jajamän. Och idag ska vi guida dem här i ett riktigt roligt gäddfiske. Så vi hoppas att gäddorna är på hugget. Men medan vi tar oss ut i båten så ska ni få lära känna grabbarna. Nu kör vi. Let's fish. Hej, Klass heter jag. Jag är från Stockholm. Älskar att fiska, har gjort det sedan barns ben på olika ställen, framförallt i skärgården. Gädda är väl min favorit och målet med dagens fiske är att ta gädda över metern i alla fall. Mattias heter jag från Stockholm. Jag har väl aldrig fått en gädda egentligen över 9 kilo, men jag hoppas mycket nu på att lättfiskgrabbarna ska hjälpa mig att få en större här idag. Så stora förhoppningar för resten av den här dagen i den här väldigt fina lilla sjön. Då är vi igång. Första kasten är gjorda. Jag är lika nervös som vanligt innan någon får fisk. Så jag lär väl få ungefär 2 fiskar på hela helgen. Som vi brukar. Ja. Och hoppas vi att de andra får fisk. Då är jag nöjd. Så nu kör vi, tänker jag. Let's fish. Den är jättefin. Ja, den är jättefin. Han sitter bra. Sitter bra. Så jävla fin. Jävla vad fin den var. Ja, så in i helvete. Va? Nej, men den är ganska liten. Nej, det är liten. Den är inte så stor. Där ja. Bra. Så ja. Äntligen. Vad fin den. Jävla vad bra. Ja, jordens hugg. Uttalar mig om att det var en liten rackare, men det var det inte. 102. Kanonfisk alltså. Riktigt bra jobbat. Snyggt. Fy fan. En bra första fisk. Ja, jättefin. Det var det där vi behövde, ett svar. Ja. Den klev på där alltså. Jajamän. Platypus. Platypus. Jag tar med handen om den sitter bra. Okej. Okay. Men var med. Ifall. Jag kan förbereda. Ja. Titta, välkommen. Titta, vad inte jag. Jävlar vad han... Jag kände betet. Ta hoven. Ta hoven. Så håller du upp betet. Ja, jag har den. Jag reservar lite här. Har den? Yes. Ja, vad var det som hände? Ah, vi skulle ju flytta båten, men jag släppte en platypus här bakom. Det var väl en trolling bonusgädda kan vi kalla den för. Ja. Alla gäddor gills idag. Ja, riktigt bra jobbat. Dagens andra. Ska få simma hem nu. Det satt han. Vi såg en massa betesfisk som slog in i vid land. Tänkte jag chansar och kastar långt in. Och den han bara landade så satt den. Men jag tror inte att den är så stor. Så där då. En äcklig bull på ryggen och en mörtätare som stod inne i kanten. Tog på en ommålad Lazy Jerk Spotted Bullet från Bubbait här i Västervik.
Riktigt het färg. Ska vi simma hem den här krabaten. Han får inte ens en puss av mig. Så äcklig var han. En 80 fisk kanske. Ja. På vintern. Då går det. Där. Där satt den. Bättre fisk va? Jag vet inte. Jag sitter min första. Jag kämpar länge för nu. Det har gått några kast. Den är jättefin. Det här är en, ja, en helt okej gädda måste jag säga. Vi får se om vi kan lyckas landa den här. Där har vi den. Kolla. Fin kondition. Tog en McRubber. Det var inte många vevtag. Där satt den. Ska vi kroka av den här så ska den få simma hem sen. Snyggt. Kul. Hej med. Sådär då har vi åkt upp i sjön till en vass. Hela sjön är ganska djup runt om, men det ligger väl på just nu på 8 meter. Vi ska röra oss inåt här mot 4 meter ungefär. Så hoppas vi kan stå någon fisk. Vi har ju dragit en alla dagar varsin fisk och en topp på 102, så vi hoppas att vi kan dra en finare innan lunch. Snart får vi leverans av kebabrullar, så att ja. Jag tror att snart kommer det kliva på en fin till. Nu håller jag på att lura mig. Nej! Vilken lilla slivbroms du har, eller? Nej! Igen. Vad kör du på? McRubber. Superlös. Två gånger var han på. Ja, men vad fan. Nej, det är så snett. Exakt. Jag tänkte ta din jävla. Ja, men det är helt. Jag tänkte slå på hans spö, men han hade ingen spöbubb ut. Nej, den där gömde jag nu. Vi rör den. Oj, den är jättefin. Zombie perch. Har ni hården eller? Nej, det här sitter bra. Ja. Ja. Den här är meten. Jajamän, bra där. En centimeter kan tyckas lite, men när den förra toppnoteringen idag var 102, då vill man ju gärna ha en på 103. Verkligen. Härligt, den ska jag få simma vidare. Jättebra. Den var inte så i lassan. Så jävla gud. Fan asså. Skönt. Så jävla snyggt. Jävla härligt hund. Så då är dag ett slut. Målet för idag var ju faktiskt att dra stora gäddor. Vi visste att den här sjön skulle hålla stora gäddor och vi lyckades faktiskt plocka dem. Så vi är riktigt nöjda med guidningen. Det känns bra att vi sprang på det vi var ute efter. Och grabbarna, de såg riktigt nöjda ut när de hoppade ur båten. Vi ska strax rampa upp här, för imorgon ska vi köra i en annan sjö där vi kommer gå efter lite mer mängdfiske. Lite roligt fiske och hoppas att de är på hugget där. Birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. You and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm before sleep. Thank you.
2. Ny sjö, nya möjligheter. Vi hoppas på lite fler fisk idag än igår. Men fiske är ju fiske, som man vet aldrig. Men ja, vi kämpar på. Det ska bli kul. Se vad dagen har att erbjuda. Lite mer sol idag. Varmare va? Än igår. Inte så mycket vind heller. Men jag tror vi lyckas fan. Vi måste lyckas idag. I alla fall 10-15 gäddor måste upp. Annars är vi inte nöjda med dem. Så nu kör vi. Åh, där satt han. En fisk. Jajamän. Macmio, första kastet. Vad är det? Jajamän. Sådär då. Satte på en Macmio. Första kastet. Ja. Macmio. Tackar vi Jonas för. Åh, en stark liten skogsgädda. Det tog inte jättelång tid, så att ska vi simma hem, ska vi ta lite fler. Provar vi en sån här rackare då? Kan ni få se här inne i... Kolla, han tog mig själv förut. Jag stod en ny för att jag ville... Rakt in i spenaten. Underbart. Bra jobbat. Första sjögäddan på det här sättet måste jag säga. Första, titta på färgen på den. Jag har aldrig sett något liknande. Aldrig fångat en så mörk och fin gädda. Kul! Ja, starkt. Så då, då har vi kastat av kanterna lite grann och vi märker ju att fisken står ju längst vassen och näckrosorna. Så vi kör offsetriggade jiggar, kastar dem långt in och det smäller ju nästan direkt i nedslaget. Det är lite kul att se faktiskt, att det är fint väder, tecken på att de går in och är lite skygga, just att de har inga ögonlock, så att gäddorna står ju där och gömmer sig. Kommer betet för nära, ja då klipper de. Vi får se hur mycket gädda vi kan plocka. De är inte ute på det öppna vattnet riktigt som vi hade räknat med, men det är näckrosorna, där kommer vi hitta dem. Nu hade jag huggat. Eller? Det var du alltså. Fan, nej. Så där då ska osten ligga till sig lite och sen blir det hamburgare och lite bröd och lite tillbehör. Sen hoppas vi att fisket kommer igång lite. 4 fiskar upp bara i båten och det... Idag skulle vi ha ett mängdfiske och det har vi inte haft än. Men det kommer in lite mål nu, så vi hoppas att de kommer igång faktiskt. Får vi se. Han sitter fast. Nu kommer han loss. Det var som en kär... Oj, det här är en snipe. Det var som en kär guide-kollega sa en gång. Det där var ett gäddvarning på kastet. Kul! Men nu får jag sluta dra fisk, tror jag. Nu ska vara större. 97 snart kommer att klippa. Kul. Han duschar i mig. Han är hyfsad då ändå. Ja, han är ganska fint. Han är uppe med. Han sitter också över läppen. Han tar en grete då. Den är tjock i alla fall kan jag säga. Han är stabbig så in i
bomben. In bland nekroserna. Pang sa det. Bra jobbat. Kom simma hem. Yes! Woo! Ha? Bra jobbat. Snart det. Snyggt. Där sitter den. Oh! Fan, det är inte meningen idag. Helt ja, det där, det räknas. Du nådde fantast. Nu har jag nästan fått en jäda. Ja. Vad händer, Fredrik? Där sitter den. Första på offset. Jag har fan stått och harvat med det här nu. Första på dagen, fan. Det... Oh, den är ju skaplig också. Han har käkat. Han ville ha den. Nej! Han ville ha den där. Ja, jag tog ju tafsen här. Men vad fan. Jag tog på den där, vet du. Det är så svårt att kroka dem i offset. Ja, det är det. De får inte hoppa. Då... Han hade hela betet i munnen. Men kul i alla fall. Fick en fight med han. Det är väl det man är ute efter. Fighten. Säger man när man tar upp den i båten i alla fall. Ja, fan. Jag tog tafs i alla fall. Ja, fan, det var otur också. Ja, jag fattar inte. Alltså. Ja, båten inte var det. Men han var på två gånger där. Ja. Så där då är helgen slut. Sjukt roligt att ni har kommit hit. Ja, tack för att vi fick vara med er. Ja, sjukt roligt. Det har varit lite konstigt att säga, men isen smälte lite snabbt. De skulle egentligen kommit på ismetet, men det får vi ta senare i år. Stort tack till Hotell Fängelset som har varit med och sponsrat boende för grabbarna. Ja, och gårdagen var ju lyckad. Idag var väl inte lika mycket, eller lika lyckat. Mycket kontakter men inte så mycket fiskebåten. Men ja, kul ändå. Kul ändå. Och har ni gillat det ni får titta på nu, tumma gärna upp klippet en extra gång. För att pengarna för det här passet gick faktiskt till välgörenhet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal om du inte gör det redan. Ses vi nästa avsnitt. Let's fish! Det är bra. Bra boys.